Ja, men fuck lunch. Ja, fast det är gott med lunch, Matte. Man ska äta redig mat. Fet jävla fiskarjävel. Det är det, ja, det man äter på rökeriet, jävla noob. Nej, man kan ju käka räkor också. Okej, käka. Ah, jag tar en skål med räkor, tack. Det är fan, har du inte varit på räkfossa? Det är så jävla jag nice. Hatar räkfossa. Det är på hotellet, det. Jag hatar nej, räkfrossa. Det är också rökeriet utanför. Seaside har fan också räkfrossa. Jag hatar räkfrossa. Ja, jag med. Jag äter inte räkor. Jag äter inte heller räkor. Du är från Göteborg. Jag äter inte räkor det. Jag äter räkor från när kom från Göteborg. Vad sa den zonen? Det är inte alls gott. Räkor är pissgott. Nej. Räkor smakar som din fitta, Matte. Bekräftar ju också gott. Alltså, ärligt då, räkor smakar lite fitta faktiskt. Nej, alltså. Vad du ätit för fitta om jag får fråga. Många fler än vad du har gjort. Ja, en gammal medelåldrig fitta som har inte tvättats på några år. Ja. Ja, typ. Det var faktiskt det bästa alltså, jag vet inte, alltså, räkor smakar typ saltvatten. Med tuggmotor. No shit. Hello. Ja, men då smakar ju saltvatten för det. Jag smakar kik! Ja, då smakar lite kik. Ja, vad du äter för kik? Smakar räkor, ja. Jag har bara ätit räkkukar och det är när jag ätit räka. Har du ätit räkkukar så rör han bara, jag vill ha jag lite räk och jag behåll kukarna på och köpa så äta lite. Ja men, äter du räka så har du ätit räkkukar. Och du köper en skala eller någon som har lite. Jag älskar ja, jag ska ha små en sån med räkor, extra kuk, tack. Jag ska ha räkor och sen ska jag ha kukar bredvid räkorna, räkkukar då alltså. Jävla. Ja, jaha. Där kommer snart.